söker vi. Balder får göra sitt första eftersök här. Vi har skjutit på en gris med blod. Han är rätt. Han har gått en bra sträcka. Där ligger den. Ja, det gjorde du bra, Balder. Jag ska se om han hittar den. Ja, vad har du den? Ja, du känner den. Ja. Här är han. Bra, Balder. Där har vi en rejäl galt. Titta, jag var duktig, Balder. Det var en fin pojke. Ja. Ja, titta du. Jajamän. Jaha. Det var roligt, Balder ju. Ja. Var det fin, pojk. Det var bra gjort. Ja. Duktig, Balder. Ja.